Tjena, tjena. Har du varit vilt idag? Ingenting. Inte än i alla fall. Nej. Själv då? Wobblar eller jägg? Har ni fångat något? Nej, jag kom precis. Okej. Har du kört jägg eller wobblar? Både jigg och wobbler. Ja, vad ska vi tro att... Lite nedd också. Ja, okej. Måste sen ison kalan kuva. Semmoinen 2 kilon Det var lite lurigt när det har blivit så kallt plötsligt. Ja, verkligen. Det går en kabel precis här. Här är böjen så. Så jag brukar inte kasta liksom hitåt. Ja. Okej. Ja, jag kan ta det.
liikaa mainostaa. Ned. Jag brukar fånga på wobbler eller eller strolling här. Det funkar väldigt bra nu på hösten. Ja. Men det känns också som att jiggen har funkat bra, speciellt på Segerda. Ja. Jag har inte fått så mycket på jigg här, men längre ut i kanalen. Vid hotellet där borta. Ja, okej. Vi polisen. Wobbler. Ja, där också. Ja, wobbler där ja. Ja, jag har kört där mest jigg. Ja. Har det varit bra eller? Ja. Jag fick en vecka på här med jigg. Ja, nice. Liksom. Jag tog en 50 här borta. Ja, okej. Med wobbler ja. Sista kastet. Ja, okej. Sjuk tur alltså. Ja, den är över 2 kilo. Vi vägde inte. Jag måttade bara. Ja. 50 centimeter, men vi hade ingen våg med oss. Helt sjukt. Det är sjukt ja. Hade den bra vid kraft eller? Ja, det tycker jag. Men jag har fångat som mindre, som kanske är 40, som har varit lite starkare. Ja, mera liksom. Ja, den var rätt fet liksom. Ja. För de stora ibland, de är liksom som man skulle dra en säck med sig. Ja, precis. Och sen ibland är de bra så det tar helvete. Ja.
i vintern? Jag fiskar inte så bra på vintern. Ja, okej. Men de gånger jag har fångat någonting är nog Ned, tror jag. Ja, men det lär liksom inte bra. Men jag har inte tålamod. Ja, Det är det. det är många som säger också att droppkött är väldigt bra. Ja, det är också samma. Jag har inte tålamod för att fiska droppkött. Nej, det är speciellt med det. Det är säkert. Ja. Men det är väldigt bra droppkött. Ja. Ja. Men jag fiskar med nedgick skallar rätt så typiskt som liknande som med en normal jigg. Ja. Det funkar hur bra som helst. Hoppar de liksom lite. Ja. Jag har fångat ganska mycket på strolling här också. Vadå? Strolling-jiggar eller vad man kallar det. Hoverstroll eller... Inte.
Ja, du fick en samtidigt. Jag har också en på. Okej. Min är liten dock. Min kan nog inte vara mer än 10 centimeter. Den här är 25. Var det inte så eller? Ja, typ 10 centimeter. Ja, okej. Jag fiskar nu med jigg som är 4. Samma här. Jätteliten. Ja, jag körde också. Jag har 6 centimeter jigg. Ja. Alltså. En till. Det är Genevi. Kanske 10 centimeter igen. Ja, men vi hoppas på att de blir lite större snart. Ja.
riktigt på jigg så får man allt mellan 5 cm och 45 cm, men på wobblar får man bara 40 plus. Ja. Det funkar så här när man har segt fiske, så tar man ut en jätteliten jigg så får man alltid någonting.